Hallå och välkomna till Prestera Mera podden avsnitt 4747. Ja. Och grattis min herre. Tack. Jag fyller 31 idag, bara så ni vet. Och ni som lyssnar nu, det är alltså igår jag fyllde 31. Ja, alltså, det är det i och för sig. Ja, så att, nu avslöjar du precis hur jäkla bra framförhållning vi har igen. Ja, och en dag. Nej, inte riktigt en dag. Men den här gången så har vi inte riktigt samma hets med podden, får jag ändå säga. Jag känner mig lite lugn och trygg i det här avsnittet. Ja, jag tror det är lite för att du inte har hund den här veckan. Ja, det kan väl vara det. Helt plötsligt så är jag inte förälder längre, vilket man faktiskt är till även husdjur. Ja, men du är ändå upplåst på ska ut och gå då och då och då och då. Vi som barn, man måste ut och rastra dem i lekparken, ja. Ge dem mat i skålen. Men för att dra en snabb då, brukar inte du också så här skriva lite grann i ditt huvud när du ute går? Nej, jag lyssnar på poddar. Det gör jag hela tiden. Du går väldigt sällan och går liksom med din egen stilla bra. Nej, jag går typ aldrig i mitt egna huvud. Alltså aldrig in... Är så? Inte introvert så, nej. Uh-huh. Jag vill alltid lära mig saker. Det är ju dödtid för mig. När jag är ute och promenerar. Ja, och jag använder mitt subconscious mind liksom och löser problem. Skitsamma. Ja. Idag ska vi prata om någonting som kanske inte alla, eller som förhoppningsvis ganska så få, behöver uppleva. Mm. Överträning. Ska vi först förklara varför vi förklarar det här? Alltså vilka vi är? Mm, kan vi. Och då kan vi börja med att födelsedagsbarnet här borta är Tommy. Biomedicinare, driver Prestera Mera. Det var någon innan som tyckte att det lät som att jag inte var en del av Umara också. Det var lite elakt. Ja, det var lite elakt. Det är förmodligen lät det så. Jag är en del av Umara också och av ordförande i Umara Sportsklubb. Ja, i högsta grad. Alltså, du har varit med i Umara lika länge som jag har. Och så är det ändan. Ja, Simon heter jag. Andra delen i Umara. Och den här Prestera Mera-podden. Vi är bägge två biomedicinare från Halmstad universitet. Och ja, det här som är en liten bisyssla, alla på att gräva i artiklar och skapa podcast, har blivit ett ganska så stort fokus för oss. Och kontinuerligt liksom, bara för att hålla oss lite ajour med forskningen. Ja, det är riktigt jäkla roligt att hålla på och gräva ner i ett område i taget. Ja, ja. Och jag brukar prata om min stora vision med allt det jag gör är ju att öka kvaliteten i svensk idrott. Ja. Och då spelar det egentligen ingen roll exakt vilken idrott det är. Men översikt ökar kvaliteten. Så när jag känner att om 10 år så är våra svenska idrottare på OS ett par steg högre, för att jag har varit en liten del av allt det här under lång tid. Ja, men det är lite stolthet. Det är sån här en stolthetsgrej. Sen är det lite svårdefinierat, men det spelar ingen roll. Nej. Bara att man ger mervärde som i sin tur sprids på något så här snyggt sätt, så känner man lite uppskattning. Och anledningen till att vi faktiskt pratar om överträning i det här avsnittet är ju för att, alltså, i våran krets så har det ju kantats lite av en och annan atlet som har rapporterat att den här säsongen är kanske inte vad de håller hoppas på. En och annan som har varit övertränad, någon som har tappat motivationen, någon som har varit skadad och sjuk. Och då tänkte jag att, men det här är ju, det kan vara ett bra tillfälle att faktiskt gräva lite i detta. Man har ju läst bloggar om idrottare som känner att men ingenting funkar på passen, jag får inte ut det jag vill. Och, alltså vad jag läser där är överträning. Ja, absolut. Men de kanske själva inte vet om att det är överträning. Nej. Eller så är det inte överträning. Men det är ju många gånger är det lite riskfaktor där. Yes. Så för att bryta ner lite grann här. Alltså de allra flesta av oss har ju hört talas om det här. Liksom att du behöver att bryta ner kroppen för att den också ska kunna bryta upp. Eller så här, bygga upp kroppen. Men är det så enkelt? Jag måste stänga av mitt ljud först. Så. Ja. Du stängde av ljudet och så bara bling bling. Jag är sämst på sängen av ljudet. Jag kanske glömde. Jag tror att du satte på ljudet nu. Det här är ju mest snurriga jag gjorde jag. Då så. Nej, du behöver inte. Jo, nej, du behöver inte bryta ner. Du måste anstränga dig så att kroppen fattar att om jag blir överbelastad, jag måste reparera, jag måste återbygga. Men bara för att du bryter ner så behöver inte per automatik betyda att du kommer bli starkare efter passet. För det är mellan nedbrytningen och det faktum att du är förstärkt och har bättre kapacitet. Däremellan krävs det väldigt mycket. Vi snackar vila, nutrition, återhämtning helt enkelt. Och vissa av de här sakerna är faktiskt att du blir faktiskt bättre på många pass utan att faktiskt bryta ner. Alltså så kallade som stimulerande pass, om man tittar på den här fitness-fatigmodellen. Som Goody skriver om sin artikel på träningslära, som är, jag tror den kom från 2010 nu.
Så den är ett tag sedan. Så en hel del pass är inte ens nedbrytande överlag, utan de är stimulerande på många sätt. Så att det är lite för enkelt att säga liksom att du behöver bryta ner för att bygga upp. Men att ha kontinuitet och ha en hög veckovolym, det är ju faktiskt två stycken faktorer som är kopplat till bättre prestation. Det var det inte så att små biceps och en hög veckovolym över tid var en väldigt, väldigt stor faktor för att, eller hur framgångsrik du skulle vara som Ironman-atlet. Ja, på lång distans och om du är man. Mm. Det var typ så här fyra faktorer. Det var att du var man och du var engelsktalande. Du hade små biceps och en veckovolym på över vad det nu var, 15 timmar. Precis, precis. Det var liksom de faktorerna. Och skulle de flesta lyssnare här liksom försöka underkasta sig 15 timmar träning i veckan, då skulle vi nog få en hel del som faktiskt blir övertränade ganska så rapid. Och vilka idrottare som är lite som är framförallt i fokus här? Ja, det är uthållighet. Mm. Framförallt. Alltså, vi pratar ju framförallt i uthållighetsidrottare. Mm. Och där snackar vi ju mycket volym och... Mm. Ja. Vi pratar volym och vi pratar intensitet. Och de här är så svårt att separera. För väldigt många tränar lite grann i ett lite mellanmjölksland. Att en hög volym, framförallt över tävlingssäsong, också kantas av en hög intensitet. För att man vill träna i tävlingsintensitet, men också då behöver ha en hög volym över passet. Säg att man ska köra inför Vättern runt till exempel. Då kanske man vill ligga på tävlingsfarten över 15 mil. Men så tar man inte bort intervallerna. För att de måste man fortfarande ha för att bibehålla sin träning. Eller för att behålla sitt tak. Och ska man samtidigt så här som man har läst på en liten blogg bibehålla fettförbränning, så ska man inte inta en energi. Då har man ett par glykogentömmande pass i veckan. Plus att man försöker köra tävlingsfart. Men det är inte hela vägen, så man kan köra dem fastandes också. Och då har man en liten negativ spiral där man kan slita på kroppen väldigt, väldigt mycket när man precis kommer från en grundträning. Så det är väldigt, ganska enkelt att fastna i ett litet träsk med risk för överträning. Om man läser lite grann kring bloggarna och hur de faktiskt gör. Jag har läst lite extra nu inför Lidingöloppet. Många motionärer på de här, kallar man det inte, men det finns sådana här löparforum, jogg och liknande. Det kommer upp så här trådar med jag är lite trött och hängig och nu Lidingöloppet och jag har kört mina två milspass. Och så lägger man på sista milen först när det är på tävling då. Det är ju Lidingöloppet, det är ändå 3 mil. Men man kör liksom halvmara passen hela tiden. Som en så här fett adapteringspass. Ja. Läser jag det som många gånger. Och där liksom gör du ett par sådana i veckan, plus att du håller då, som Simon sa, uppe dina intervaller. Och du vill ändå köra ditt VO2 max och kanske någon tröskel här och där. Mm. Det blir ju mycket volym och det kanske inte blir full återhämtning efter alla pass. Nej, men precis. Och det är faktiskt en av de här största faktorerna. Att man faktiskt inte riktigt lyckas att periodisera på det mest optimala sättet. Mm. Man kör allt samma vecka liksom. Ja, precis. När man väl börjar så här flytta in till sin prestation så tar man inte bort någonting. För intervallträningen sliter lika mycket som tävlingsfarten. Men man måste verkligen våga att lita på att du kommer att bibehålla din kapacitet. Kanske dra ner, eller rättare sagt inte kanske, utan faktiskt dra ner på volymen av intervallerna när det kommer till tävlingsintensitetslika intervaller. Men om vi kör nu då inför Lidingöloppet med någon månad sådär. Mm. Vad hade du bett dina adepter klienter dra ner på? Om de kör både långpass, de kör trösklar och de kör intervaller varje vecka, håller de buller? Mm. Och så ska de börja köra lite race pace, och det har de kanske börjat med också när man har adderat det till, och så börjar de känna sig slitna. Vad hade du rekommenderat, vad drar man bort i ekvationen för att få så lite förlust som möjligt inför tävlingsstart? Jag hade tagit bort alla långa intervaller, jag hade tagit bort trösklarna och jag hade tagit bort den storluta fartleken. Och så hade jag bibehållit tuff intervall. Säg att du är en löpare här nu. Bara för att verkligen göra det så svart och vitt som jag bara kan här nu. Då hade jag gjort, om ett pass hade varit 5 stycken 1000 meter i veckan. Liksom det finns nästan hela tiden för det är en bra måttstock. Och det är många som gör den nästan året om.
man kan variera vilan lite grann för att göra den mer som i tävlingsintensitet och ha en joggingvila som kan vara lite högre. Det är väl den här kontrollerade fartleken kan man säga. Mm. Men så har jag tagit bort de här långa trösklarna, jag har tagit bort de här 5 km passen som kan vara bra under en grundsäsong. Så hade jag istället lagt långpasset med mycket större krut på det. Och det hade lagt in en större block i långpasset med respektive tävlingsfart. Just det, du blockar in the range pace liksom i ett distanspass. Och så bryr jag mig inte om faktiskt att tröskeln försvinner. För att liksom, det är ingen som tävlar på tröskeln. Alltså, eller rättare sagt, om du tävlar på tröskeln så hade ju också race pacen varit tröskel. Mm. Du tävlar inte på tröskel i 3 mil. Nej, utan det, men där måste du bli riktigt bekväm och ligga på rätt intensitet. Och det handlar även att bli bekväm att bli bekväm i skorna, bli bekväm i klädvalet, bli bekväm med nutritionen så att magen håller, men lite då och då, eller rättare sagt någon gång i veckan, bibehålla intervallen, bibehålla taket. Men om jag märker att inte ens detta går, då skalar jag ner på intervallerna, jag skalar ner på 1000 meterna och kanske sätter det 2 gånger i veckan, men jag halverar volymen bara för att bibehålla intensiteten. Men alltså, du får inte vara sliten. Alltså det finns en Renato Canovas, en väldigt, väldigt duktig tränare i Kenya. Och han har sagt det, och han säger det så bra. Han sa att de allra flesta atleter, de allra flesta maratonlöpare på motionärsnivå, de har ungefär 2 månader kvar när det är dags, när de väl står på startlinjen inför sin utmaning. För att då har de inte börjat att köra de här idrottslika intervallerna. Utan de har långpassen, men de är långpassen är långsamma. Trösklarna är fortfarande kvar, intervallerna är fortfarande kvar. Ingenting har förändrats, förutom att veckovolymen har ökat hela vägen. Utan när man väl har långpassen, när man väl står där på startlinjen, då ska man redan ha haft ett block på ungefär 6-8 veckor. Där man haft långpass med lite nyckelfart där i. Och man börjar liksom hitta sin tävlingsfart, hitta hur magen funkar och dra bort en stor del av kvaliteten till fördel för race pace. Epic fail har 2 månader kvar till tapering, toppformen. Men det är väldigt, många som har. Det är väldigt många som presterar väldigt, väldigt, väldigt bra i slutet på säsongen. Fast de egentligen också tappar sin maximala kapacitet. De tappar sin aeroba kapacitet för att de faktiskt skalar ner den kvaliteten. Men det är många toppidrottare som faktiskt presterar bättre i slutet på säsongen för de tävlar sin form. Och det kan man göra mer strategiskt genom att träna sig i form. Så det här är lite ett sätt att undvika överträning. Ja. Och börja gå in på rent praktiskt. Mm. Och det här är ju så svårt. Alltså för att de idrotter som är så utsatta, cykel, löpning och simning, ju bättre du är på en idrott, ju lättare är att överträna sig. För du håller för en hög veckovolym och du kan prestera och pressa dig ganska så hårt. Det där är väl ganska vanligt ändå. Alltså om du är elitcoach och sånt, att mycket handlar om att bara bromsa din atleter till att, ja, men kanske skala ner på passen och framförallt använda rätt pass vid rätt tillfällen och inte hålla på med allt det andra. Absolut. Varför inte skidor med där? Eller vad stod det någonting om det i den studien? Nej, alltså egentligen så borde både skidor och triathlon finnas med. Mm. Men det där är ju typ triathlon, cykel, löp och sim. Ja, det var inte definierat i artikeln, alltså därför långt till det. Det är en sån här akademisk grej. Står det inte skidor och triathlon så skriver jag inte med det, för det finns inte uppräknat i studien. Nej. Men däremot så är det ju med givetvis. Jag skulle säga att det nästan mer, det är högst troligen större sannolikhet att bli utbränd som triatlet än som cyklist och löpare. Jag kan också tänka mig som skidåkare, som ändå är en av de tuffare sporterna som finns. Mm. Alltså att de har högre risk än då cykel till exempel. Absolut. Och simning är ju chili-willy. Jag ska inte prata skit om simmare, för det kan vara jävla jobbigt, men ja, du har ju ett medium att simma i. Jo, men de är väldigt duktiga på att, vi kommer till varför, vad faktorn är. Mm. Men framförallt för löpare och simmare så handlar det mycket om att de kan hålla upp, eller cyklister och simmare, de kan hålla upp en väldigt stor veckovolym för att det är så mjukt för lederna. Men det är ju att de fortfarande stressar det glykolytiska systemet, energibalansen, och därigenom också det hormonella systemet. Adrenalin, noradrenalin, kortisol och så vidare. Vi har inte ens kommit in i artikeln. Nej, jag tycker det är kul att du skriver att ironiskt nog, så här, erfarenhet och tidigare överträning, starka faktorer och korrelation då för att bli övertränad igen. Så har du väl en gång blivit det, så är risken hög att du blir det igen. Ja. Och den är lite ändå spännande. Mm, mm.
Om det är folk som rent så här psykiskt är benägna att pusha sig så hårt och kanske inte lyssna på sin kropp, som då gör det om igen. Mm. Eller var det hur det kan vara att liksom de som redan har varit övertränade och kommit tillbaka, ja, för de blir det igen? Ja, ja precis. Att det kanske kan vara att de heller inte riktigt har kommit tillbaka helt och hållet. Jag vet, ja, riktigt. Ja, att det finns inte ärrvävnad, jo men hormonell ärrvävnad på ett sätt. Ingen aning faktiskt. Men om, ska vi gå in på överträningssyndromet, så kan ju... Det är ju du som har fokuserat främst på den här kära artikeln. Beskriva vad överträning är framförallt. Alltså hur definierar man överträning? Finns det någon definition på det? Ja, alltså den har varit väldigt svår att definiera. Men alltså verkligen, det de skriver i studien är att kortfattat så är det att när du inte heter det, återhämtar dig lika snabbt som du brukar och inte får ut samma effekt av träningen som du får när du är i ren träningsstatus, då har du symptom på överträning. Mm. Så du kan ju lyssna ändå och liksom känna att ja, men det här kanske jag kan klassa som överträningsperiod. Mm. Men faktum är att det är det som är så svårt. För vågskålen är att så fort du är lite övertränad, alltså i en kontinuerlig träning, vilket de allra flesta är, så får du ut en kontinuitet och volym i din träning. Och det är stor fördel för din prestation. Att liksom hålla den här kontinuiteten. Var lite nedtränad, det ska man nästan vara. Du ska inte kunna köra intervaller varje dag eller någonting, utan du har man kört intervaller en dag, så är man per automatik, då har man overreached. Man har en akut form av överträning. Men det är när den blir ofunktionell, alltså non-functional overtraining. När du inte presterar bättre efter träningen som du borde göra, när du inte återhämtar dig, men framförallt det tar över 2 veckor, eller jag ska säga liksom inte ens, jag ska säga 1 vecka, men när du inte efter 2 veckor kommer tillbaka, då är den inte funktionell längre, utan då är den i högsta grad okontrollerbar, alltså non-functional. För det finns ju funktionell överträning och ofunktionell överträning. Mm. Och du vill ha den funktionella, att du helt enkelt har brytit ner dig, ja, för att sen bygga upp dig. Ja, den här klassiken är liksom att du är på träningsläger. Volymen är lite extra hög. Liksom. Mm. Men å andra sidan, det är okej att vara lite sliten. För att du är ingen som kommer hem från träningsläger och känner att ja, nu är jag på toppform. Nej. Du är ju konstant nedtränad, eller du är ju där en vecka för att bli nedtränad. Men man ska vara det med lite fingertoppkänsla. Mm. Och fingertoppkänslan för hur du ska känna igen detta, det kommer vi till längre i artikeln. För det finns ett par bra verktyg för att liksom veta ifall det här är en funktionell eller icke-funktionell. Inte 100% givetvis, men ändå så att du ändå kan lite så här små tester. Men några symptom då för lyssnarna här då, när de känner sig övertränade, eller symptom som tyder på överträning. Mm. Du har nämnt 4 här, jag kan ju dra de 2 första, och där har vi utbrändhet. Det är ganska luddigt sådär, men jag antar att du är liksom slött, trött och sliten. Mm. Försämrad återhämtning. Ja, hur gör man den rent praktiskt relevant? Alltså... Men säg att du har försämrad återhämtning. Du har intervaller på måndagar, intervaller på onsdagar. Mm. Ja. Och sen så har du en liten paus och har du fartlek på fredagar. Alltså ett väldigt klassiskt löp. Mm. Men om du inte lyckas att bibehålla din intervall på onsdag och fredag, för att din helg har varit en väldigt tuff långpass med farthöjning. För att måndag när du är fortfarande sliten på. Så tillvida att du inte kan återhämta dig. Alltså där har man det. Mm. När inte din periodisering går ihop. Fast den har gått ihop tidigare, men plötsligt går den inte ihop längre. Ja, precis. För successivt så brukar man kunna, man kan lägga på någon liten vikt varje vecka, man kan öka hastigheten någon varje vecka, pulsen går ner något slag. Alla de här varianterna, att man får en bättre upplevelse för varje intervall. Då kan man vara i en funktionell överträning, men ändå bli lite bättre till. Då har man kontroll på det. Men försämrad återhämtning och utbrändhet, då börjar man kunna definiera något. Men framförallt så pratar man om UUS. Unexplained Underperformance Syndrome. Ja. Alltså när man inte längre kan veta, alltså när man märker att men fan, det hjälper inte med vilt vila. Den där låter så jäkla flummig. Jag säger, jag kan inte förklara, men jag kan inte prestera längre. Ja, men du har UUS. Går inte för att förklara din men de skrev i artikeln, så skrev de det liksom att tränare och de som utgör den akademiska världen, när de frågade om atleterna var utbrända, så sa de nej. Men han presterar inte.
Eller hon presterar inte. Så att när de fick liksom definitionen, de kan inte säga vad som är utbränd och inte. Men de kan däremot säga, nej, men det här är en unidentified underperformance subject. Liksom. Mm. Och då kan de vara både utbrända och övertränade. Ja, precis. De två skulle väl nästan klassas som samma sak. Alltså både utbränd och övertränad. Alltså utbränd är väl typ de som inte tränar. Utbrändhet inom idrott kallar vi övertränning. Ja, precis. Så är det ju. Och utbränd inom arbetsliv och familjeliv och allt sånt, det är liksom att du har gjort för mycket utav, för mycket familj. Även om de där korrelerar ju väldigt starkt. Mm. Har du en väldigt tuff familjär situation eller karriärsituation och samtidigt har är inne i ett tufft block, alltså din kropp kommer ju inte tycka att du är den snällaste personen i världen. Nej. Så är det ju. Jag tror mycket, alltså det är ju väldigt mycket psykiskt med också antar i även i överträning. Mm. Jag läste, jag vet inte om han, den här människan som sover på, han bodde i en hydda några år och sover på gatbänkar i Stockholm. Just det. Han skrev någon bok i alla fall. Ja, det var han som Oscar West pratade om. Ja, just det. Mm. Ja, kommer inte ihåg vad han heter, men löpar i alla fall. Som, jag tror det var han som tyckte att det liksom var, när han fick för mycket press på sig att prestera så ökade hans överträningskänslor. Alltså han kände sig mer och mer utbränd ju mer press han fick från sponsorer. Och jag har hört de andra som också hamnat där att det är skitkul. Jag tror det var även Björn Ferry, om det var han, som presterade. Och sen fick det gick jättebra. Han fick sponsorer. Med sponsorerna kommer krav. Och då är det inte bara roligt längre. Utan då börjar det bli krav från omgivningen som gör att du känner att du måste träna. Och du måste träna. Och du kanske gör det även om du inte känner dig helt hundra. För att sponsorerna kräver det. Och där någonstans då så skenade risken då för överträning och ja, utbrändhet iväg. Mm, precis. Mm. Men lite sådär hum om att det kanske inte var just Björn Ferry eller han, den här ensamma vargen. Men. Men vi går vidare till... Vad du kan göra. Ja. Lite mer konkret här nu, vad du verkligen kan göra. För att det är lite flummigt att säga... Marcus Torgneby. Fortsätt, sorry. I läpparnas hjärta, ja. Det som är lättast och minst invasive för en idrottare och för dig som lyssnar, det är att ha koll på din puls. Både vilopuls och maxpuls. Och lite, så här, lite snabbt och konkret kan man säga, liksom, om du inte får upp pulsen på din intervallpass samtidigt som det också är jobbigare än vad det brukar vara, ja, se det som en liten signal. Är det för att du har sovit dåligt eller kan du koppla det till någonting direkt? Häng inte upp det för mycket då. Men å andra sidan, det kostar väldigt lite att hoppa tillbaka någon dag och bara våga ta det lugnt. Liksom. Alltså live to see another day. I gymmet så skulle jag vilja säga att de är väldigt duktiga på det, många styrkelyftare. Att liksom, om de inte lyckas med att få upp sin femma på 150 knäböjen så, nej, men då går de hem. Det där var ju mer, det var ju nästan praxis när man var mycket på gymmet. Det kallas autoreglering inom gymvärlden. Mm. Du går dit och många kör liksom ett ordentligt tungt, nästan ett 1RM. Mm. Alltså man maxar nästan ut fullt i början på passet. Mm. Och känner att det var en lätt maxning idag. Ja, men idag är en bra dag. Och känner att du klarar nästan ingenting, då går du hem. Ja, du vänder i dörren och så går du hem och känner att nej, jag får köra imorgon igen. Ja, och det var verkligen så. Det var, nu var det väldigt lyxigt liksom. Studielivet är lyxigt på det sättet. Ja. Att man kan göra så. Men för många andra, alltså säg att du skulle skjuta på en vecka. Ja, men en vecka versus en månad överträning. Det är inte så mycket i stora hela faktiskt. Så att, alltså, en stor indikator är helt enkelt att får du inte upp maxpulsen eller att pulsen är alltså hög även i vila, ja, men då är det en bra indikator på att du kan vara på väg att vara överbränd eller utbränd eller övertränad. Mm. Mm? Det låter väldigt vettigt. Ja, ganska konkret. Att toppen har sjunkit och botten har krypit upp så du hamnar närmare mellanmjölken där. Mm. Och för er som har lite, alltså antingen väldigt bra kapital eller tycker om att sticka i nålar ofta hos Activitus eller liknande testlaboratorium, så är laktat också en bra mätpunkt. För i takt med att du blir bättre så flyttas din laktatkurva åt höger. Alltså man kan säga att när du når din anaeroba tröskel kan man säga. Det flyttas hela tiden åt höger. Alltså du kan springa snabbare, du kan cykla snabbare innan liksom nivåerna ökar i kroppen. Men om samtidigt den här förskjutningen åt höger också möts av ett lägre tak, att du inte heller kan få upp laktatnivån vid en maximal ansträngning,
då är det en indikation på att du inte, alltså kroppen inte kan producera tillräckligt mycket laktat. Så man, om man har laktatmätare ska man ta laktattester efter sina trösklar. Ja. Och helt enkelt etablera en baseline. Här ska jag vara när jag känner mig pigg. Gör ett antal mätningar. Och så märker man under säsongen att om jag inte når det här värdet så backar jag kanske av lite i träningen. Ja, för att alltså, den, alltså tröskeln vid en given intensitet, den kommer att gå ner. Alltså rättare sagt, alltså nivån. Du kommer flytta tröskeln, du kommer kunna springa snabbare vid samma tröskel. Men det maximala laktatet, det går inte ner speciellt mycket över, alltså, över kort tid. Men gör det så är det en, stor, stark indikator på att du faktiskt kan vara lite övertränad. För alltså kroppens förmåga att liksom bryta ner och producera mjölksyra är lägre. Du är, den orkar inte helt enkelt. Här har du även att tillsammans med då pulsvariationerna så står laktatmätningen och kollen på pulsen för 89% av förklaringen. 89,5% av förklaringen. En väldigt bra statistisk sannolikhet för att beräkna om du övertränar. Kollar du standarddeviationen? Nej. Nej, fusk. Nej, men i det här fallet skulle man då kunna säga att men för, om man då bara tar procenten över till ett annat spektrum så om man 9 av 10 kanske skulle kunna använda det här på ett väldigt bra sätt. Ja. Alltså som mätredskap och klara sig helt och hållet. Ja men absolut, absolut. Och för er information så kan vi säga att en laktatscout är väl den vanligaste. Ja. Den som alla fyslab har, det är laktatscout. Man kan googla upp en sån, finns överallt i Sverige. Kostar runt 5000 kronor. Ja, men alltså för ni som har pengar. Ja. Och de här stickarna är inte helt gratis. Det är inte så mycket pengar. Men du startar giften till Ironman till exempel. Ja, det är sant. Det är liksom, du kan skippa en tävling eller ett par tävlingar. Eller för den delen. Ja, men det är kul. Fredrik har ju en sån här liten laktatmätare. Gökul att sticka. Mm. Ja. Och det ena har vi inte arbetat med så mycket faktiskt. Men å andra sidan, vi kommer att arbeta med det mer. För det är lite grann en sån här grej när vi skriver de här artiklarna. För så fort vi skriver en artikel, jag och Tommy, så får vi med oss någonting i vår egna coaching och i vår egna liksom, rådgivning till andra idrottare. Så att det här kommer jag faktiskt bara monitera mer. Jag har moniterat mycket puls jag gjort, men nu kommer jag leka mer med laktatet. Annars har jag varit en liten förespråkare att laktatet, var inte så noga med det liksom, för att dagsvariationer kommer påverka vilken laktatamsanning du har vid en given intensitet. Jag har inte tänkt på att använda laktat som statusindikator för överträning. Nej. Så det kommer jag läcka med nu. Det är tur att vi tar upp och tjötar lite om det också. Mm. Tjötar som vi säger. Ska vi säga också att du kan också hålla på och nyttja såna här frågeformulär. Det finns tråkigaste. Eller hur? Det finns två stycken som används ganska så mycket inom idrottssammanhang. Och det är POMS och Restosport. Profile of Mood State Questionnaire och Sport och Recovery Stress Questionnaire for Athletes. Och det är en jäkla massa frågor. Som typ så här, är du deprimerad? Tycker du att socker är sött? Nej, men du vet alltså det. Men det var de här, det är typ 65 frågor, nämnde du innan. Ja, precis. Alltså, mellan 65 och upp till 80 tror jag som Resto hade. Alltså om man ska sätta sig och svara på de här 65 frågorna om jag är deprimerad eller någonting. Om den depressionsfrågan kommer sent i formuläret så kommer du vara övertränad. Ja! Alltså du kommer vara deppig efter typ så här 50 frågor. Det var inte roligt. Nej, alltså, den inte, alltså jag gick igenom de här frågorna faktiskt. Och det är inte det roligaste formuläret. Så att, i och för sig, alltså, vad är det för hela krav jag har? Roligt formulär. Ja. Men man kan säga, du kan ju nytta detta som ett verktyg. Och de som håller på med verktygen ska väl, kommer väl direkt säga att de är awesome. Men gör det så kan det vara ett bra underlag. Men sånt där tycker jag är lite... Det är väl för att jag tycker om kvantifierande saker. Ja, oh, where is my metrics? Ja, det här är inget metrics. Eller det finns ju liksom så här, du får ju lite skala och sånt där. Men jag tycker att det är svårt. Framförallt nu kommer väl alla psykologer slå på mig här. Men, ja. Om man nu ska definiera överträning som något icke-subjektivt. Att det här går att mäta med de här parametrarna. Ja. Och så blandar man in ett frågeformulär som är extremt subjektivt. Ja. Du svarar ju baserat på hur du känner dig. Ja, men där och då. Och där och då och just nu. Och det är även, visst du kan ju ha överträning där och då just nu, men det är svårt att veta hur din kropp rent så här fysiologiskt mår, i och med att du har 57 andra mentala aspekter i livet, kanske ännu mer, men det kan vara en dålig dag på jobbet och det kan vara stress och katten kan ha sprungit ut och jag vet inte, alltså allt. Ja men verkligen liksom, och det gör ju att du har... Jag kan säga, det finns en väldigt bra bok som jag kan rekommendera som inte är idrottsrelaterad. Men ibland läser vi annat också. Nextopia utav Mikael Dahlén. Görbra bok.
Verkligen, verkligen görbra bok. Som pratar lite grann om vår typ mentalitet om det nästa hela tiden på ett sätt. Och alltså, om någonting händer i ditt liv så kommer du liksom så här falla ner på en 10 poängskala, på en 10 poängskala. Att säga att du är 7 statist, alltså normalt sett. Alltså du är hyfsat nöjd. Det kan vara bättre, men det kan vara sämre. Så har du gift dig så kanske är på 9-10 liksom. Det är euforisk, men har du varit gift ett par år så är du fortfarande inte på, du är tillbaka på en 7. Har någon dött så trillar du ner på en 4. Och sen så kommer du över det och så är det 7 igen. Så har någonting hänt så kommer hela din POMS questionnaire liksom skeva till. Ja, men bara man vet vad ens baseline är så funkar ju säkert en frågeformulär jättebra. Vad deppig jag vill låta om den här frågeformuläret. Ja, jag vet, men det är för att det inte finns konkret. Ja, det finns ingen policy frågeformulär. Nej, jo, det måste vara milliliter. Ja, du måste kunna hälla upp det i matsked. Annars får det fan vara alltså. Nej. Ja, ska vi gå in vidare nu här på vad man kan göra för att skippa det här? Ja, alltså någonting som man kan göra, då det är du kung på. Vad är det? För att undvika överträning, så håll dig på en kaloribalans. Ja. Och använd nutritionen som ett verktyg. Alltså, kolhydrater minskar, alltså överlag, så är det främsta, kaloribalans minskar risken för överträning extremt mycket. Det står kanske för 90%. Ja. Så bara håll dig på ett överskott. Och sen då, även om du ligger på ett överskott, så har vi två grupper, en som äter mer fett och en som äter mer kolhydrater, eller bara mer protein och mer kolhydrater, så är den som äter mer kolhydrater i mindre risk för överträningssyndrom. Så överskott och lite extra kolhydrater, och du bör vara safe. Ja, eller du är mer safe. Okej, ja, du är mer safe, ja. Och det räcker att säga så. Alltså som en motivator kan man säga att om du äter dina kolhydrater, så kan du träna hårdare. Äter ordentligt så slipper du formuläret. Ja! Smart! Det var faktiskt väldigt smart. Jag skulle kunna sätta det på ett dropp bara för att slippa det formuläret. Jag sätter det på kylskåpet och så vet du att det är det här eller så öppnar jag och äter. Ja, precis. Du har två val. Ja, precis. Snabb makaroner eller fylla i det här Excel-arket. Ja. Koka makaronerna. Och nummer 2. Polarisera din träning. Vad väldigt många gör när man kommer till tävlingssäsongen är just det att man kör en del, eller man rätt sagt, man bör köra en hel del av sin träning i tävlingsfart för att liksom börja liksom så här hitta sin race pace och så vidare. Men är man inte bra på att skruva ner den övre intervallträningen och kvalitetsträningen och liksom se över volymen överlag, så ökar riskerna för överträning. Så att helt enkelt polarisera din träning och blocka den så att du känner att du har max, alltså jag skulle faktiskt vilja säga max 3-4 dagar till en riktigt bra känsla i kroppen. Alltså längre ifrån är aldrig alltså Fredrik och Andreas. Vi har väl någon artikel, du har ju en artikel här om grundträning eller grundtraning. Ja. Som diskuterar den polariserade träningen. Ja. Så där kan du läsa dig vidare in på hur det området fungerar. Ja. Och alltså för att alltså att du stressar. Jag kan tänka att tar vi cykling och simning som inte är så hårt på lederna, men du kan ha en väldigt hög veckovolym. Men då är det framförallt det hormonella systemet som du kan stressa. Alltså för mycket mellanmjölksträning så ökar risken, för du kommer hela tiden stressa det glykolytiska systemet och dina stresshormoner och ditt lite så här fight and flight system, och du mer stressar ditt fight system. Ja, alltså precis. Upp med adrenalinet och ligger du på tröskel så är du upp med adrenalinet. Ja. Punkt. Så gör det med lite måtta. Och hör sen. Ja, precis. Det är du och min mormor. Nej. Du ska göra som en måtta. Jaha, ja. Nej. Så här, där dog min mormor, tyckte du sa. Det var det. Nej. Nej, hon är redan död. Ja. Sum med dig! Ja, det var lite så här bizarrt kanske. Ja, det lät lite konstigt när jag förklarade det så. Ja, men vi summerar ner mormor här nu. Ja. Men som sagt, jag ska säga, nu börjar vi i alla fall. Nu är vi framme vid där de flesta börjar summeringen. Ja. Alltså, många börjar med ett abstrakt, så börjar man med slutsatsen i en studie. Så, ni som hoppar hit först, nu börjar vi. Ja, nu börjar vi så här. Överträning är en risk som väldigt många idrottare, framförallt som är lite semiseriösa med sin träning, alltså de ligger lite och balanserar på en knivsegg för kontinuitet, kvalitet och volym överlag i träningen är väldigt, väldigt viktigt för att nå en bra och hög prestation.
Därför är överträning risken hos väldigt, väldigt många. Motionärer, finns det någon statistik? Har du sett det nu när du har läst mer studier om det här om överträning hos motionärer? Nej. Nej, det har jag inte gjort. Alltså jag antar för att det är färre som... Alltså det är svårt att rapportera kring det. Ja, sant. Det, eliten är mycket lättare för att det är så påtagligt verkligen. Mm. Det är en karriär som helt plötsligt så går de till sjukan för att hitta vad är det. Ibland är det jävla, ja, någon infektion. Men motionären är bara, det sket sig. Ja. Vänta, kommer tillbaka nästa år. Mer så, ja. Nu lägger jag upp planen för 2018. Ja. Men många gånger så skulle jag säga att motionären är alltså långt ifrån alltså förskonad för detta. Ja, det, jag tror alltså, det är samma sak här, tänker jag. Ja, för att de har ju ett liv i sidan om som eliten inte har. Nej. Du adderar stressorer utifrån. Jajamän. För att om du har, alltså, om du har en stress upp att du måste prestera på jobbet. Om du har du någon gång känt att din puls är som knackar till lite igen för en presentation. Varsågod, du har nu känt ett stresspåslag. Ett stresspåslag som du annars kanske bara känner när du ska springa i Göteborgsvarvet. Mm. Men addera ihop de här faktorerna. Och kanske att du har barn där till. Du har en ekonomisk situation överlag. Alltså ju fler gånger du faktiskt höjer pulsen och får ett stresspåslag. Alltså det stressar kroppen. Mm. Många motionärer vet ju om, eller jag också för den delen, har ju träningen som en antistress faktor. Att man är ute och springer liksom i 2 timmar och bara kopplar bort och allting kan vara hur skönt som helst. Mm. Och det är ju lite grann utanför detta för att att köra en polariserad träning, att där många av de här lugna passen finns med, så har de ju en antistressande effekt. Men då är det just det, då ska de vara antistressande effekt. Då är det ju distanspass, lugna sådana, och kanske inte heller för långa. Mm. Och då är det jättebra med träning. Då kan man ju träna varje dag, eller rättare sagt bör kunna träna. Skitsvårt att hålla den här zon 1 distanslöpning. Jag kommer där ungefär en mil in och så bara, men jag ska nog blocka in lite tävlingsvårt. Ja, man ska nog framförallt ha en plan med sin träning. Ja. Men det hade varit spännande att se en korrelation mellan de som cyklar till jobbet och säger ifall de är mindre stressade överlag. Huh. Framtida studie. Framtida studie. Ska vi blocka... Eller blocka. Ska vi kugga ner lite här nu då? Ja, vi håller på att summera lite grann. Vi har väl alltså, gjort det, tycker med, jag. Ja, det tycker jag absolut. Men puls och laktat kan du definitivt använda som måttstock för att se om du är övertränad. Laktat kan vara lite svårt rent praktiskt, men puls i alla fall. Upplever du att du känner dig negativt, hängig, kroniskt trött? Ja, men använd det också som ett verktyg då. Du behöver inte fylla i det här långa questionnaire, utan du kan försöka vara objektiv, inte att säga, men det är ju inte världens lättaste. Men tycker din sambo att du är grinig och jäklig? Alltså, take the hint ifall hon säger det 2 gånger eller han. Om han eller hon kommer i liksom de här påsarna under ögonen där. Mm. Ja, så att det kan, hon eller han kan vara ditt lilla frågeformulär. Vi kör på hen. Hen kan vi säga. Och för att minska risken för att liksom tratta ner till det absolut sista. Polarisera din träning och se till att du är på kaloribalans. Och med fördel lite extra kolhydrater. Och det behöver inte vara sportdryck, utan det kan vara alltså lite extra frukt. Det kan vara extra rotfrukter och så vidare. Bara liksom andelen totalt i din kost går upp lite grann. Så att du ser till att ha fulla glykogendepåer när dagen är slut. Man kan ju passa sig för kokpotatis. För att försöka ligga på ett kaloriöverskott och äta kokpotatis, det är ju typ omöjligt. Mm. Det mättar extremt bra. Jag kan säga en som är riktigt sista grejen jag har, för jag har babblat 80% på den, känner jag. Riktigt jag har lagt in konstiga sidospår här. Så. Ah, jäklar. Kör på, bra avslut. Ta den sista bra avslutet här nu. Cyklister som jag har varit och hjälpt lite grann, de har haft, innan jag träffade dem, en liten förkärlek för att försöka vilja gå ner ett par kilo på försäsongen. Eller under tävlingssäsongen är väl innan han väl drar igång. Och nu kommer det här. Dra ner, eller lite addera tävlingsfart på sina cykelpass. Samtidigt som de inte intar energin i passen. Och samtidigt som de ligger på kaloriunderskott överlag. Det där har varit en väldigt stor... eller ganska så många som har presterat riktigt dåligt faktiskt under sin initiala del av säsongen. Innan de är på kaloribalans och kan börja käka igen. Och så upplever de att i slutet på säsongen kan det gå lite bättre. Så alltså, ha
ha lite förnuft och så här, liksom att försök inte att gå ner under försäsongen och samtidigt skruva upp mellanmjölksträningen eller liksom den idrottsspecifika intensiteten. Alltså gör inte det. Jag skulle verkligen tro att motionärer också hamnar i riskzonen genom detta. Jag kan nog helt och hållet hålla med dig om. Jag skulle gå in på liksom vad var vår nästa artikel om. Jag bara svängde rätt över till nästa område. Du är som en stor ekorre här nu. Tjoff! Ja, jag hittade den 25 september. Där har vi i alla fall summerat den här artikeln. Ja. Och jag var nere i Kalmar förra veckan inför Kalmar Ironman. Mm. Och träffade riktigt många lyssnare av Prestera Mera. Och alltså var jättetacksamma för all feedback jag fick på plats där. Och upp med, alltså, har några frågor på podden, ställ dem i kommentarsfältet. Och alltså, såväl kritik som snälla ord. Ja, för snälla ord gillar vi, men det gör mig inte bättre. Nej. Och som sagt, sprid den. Och nästa vecka så är vi i Sollentuna på SM i friidrott som leverantör till Friidrottsförbundet. Så då håller vi oss på plats där, så är du i Stockholm, Sollentuna-området, så kom förbi. Alltså vi har världens bästa sambos alltså. Ja, de ser oss aldrig på helgerna. Nej, alltså det är helt galet. Så nästa vecka tror jag det blir en liten artikel om tillskott. Finns ett par stycken kosttillskott som eventuellt kan ha en effekt på att öka din fettförbränning. Din förmåga att använda fett som bränsle under aktivitet. Så det här var alltså sista veckan innan vi går in i Aftonbladets retorik. Ja men typ, det känns lite Aftonbladet när jag börjar skriva om den här artikeln. Men jag ska... Jag håller den ju på en bas, en vetenskaplig bas. Ja. Det är en bra reviewstudie. Mm. Eller bra, jag ska säga. Den är okej. Mm. Den är från Korea. Och där hör ni kvaliteten. Ja, det kan vara jättebra därifrån också. Ja, men Korea har gjort Samsung. Ja, då så. Ja, du ser. Jag är såld. Amen, as always. Kommer nästa vecka, nästa tisdag. Så ni som har lyssnat hela vägen hit ner, tack så mycket. Och sprid oss jättegärna. Och ge oss feedback, positivt som negativt. Och känner någon kompis som kanske börjar se lite så liten ut, så berätta om avsnittet. Vink, vink åt folk. Vink, vink åt folk.